Det här är så meningslöst. Typiskt Helsingborg. Ja, skojar du eller? Om jag skulle klara mig naken då? Eller vi kanske inte skulle gjort det här i Helsingborg? Nej, men jag tror att det, grejen är väl att man, det är ju svårt att bli profet i sin egen hemstad. Liksom. Exakt, ja. Exakt. Har du varit någon annanstans? Filipstad typ. Skövde? Skövde är bra. Munkedal tror jag på. Och så kan jag måla mig helt blå. Mm. Kanske käka upp den här planschen. Vad var det? Kan inte du snacka med han, heter han? Brinken. Brinkenstjärna. Ja. Fan, vi ringer in Brinkenstjärna till vårt program. Ja, det här funkar inte. Usch, jag tycker det är pinsamt. Men allvarligt talat, Stefan, vad fan? Du behöver väl inte dricka mer nu, eller?